Hej allesammans, Anna Särner, vd Svenska Filminstitutet här och varmt välkomna till vårt webbinarium om sex, samtycke och relationer. Ja, det måste vara ett av de absolut svåraste ämnena att prata med unga människor om. Och jag minns själv faktiskt i min egen skolungdom när Roy Anderssons film En kärlekshistoria slog stort på biograferna. Det innehöll allt vad min egen ungdom och vuxenblivande var. Nämligen gäng, tjejer, killar, konkurrens, elakheter, män, möten, moppar, kärlek, besvikelser, att bli lämnad men också att bli hittad. Tänk om jag hade fått prata med lärare och mina kompisar om vad som det här betydde. Vad betydde de här maktrelationerna och vad var den här kärleken och vad var pirret? Och vad går gränsen för vad som är okej och inte okej? Ja, det här är precis vad alla elever idag ju faktiskt utforskar alldeles själva. Både genom att se och skapa film och rörlig bild. Och de behöver hjälp. De behöver hjälp att dechiffrera hur man kan visa upp olika typer av relationer. Och där är jag väldigt, väldigt glad för att vi idag har fått den stora äran att få både vår utbildningsminister Anna Ekström men också vår forskningsminister Matilda Ernkrans hit till oss för att ge sin bild både av det svåra ämnet sex och samtycke och relationer naturligtvis, men också hur det här kan komma in i en läroplan. Jag tror att ni kommer få en jätteberikande dag. Jag hoppas det. Jag lämnar med varm hand över ordet till Fatima hos oss på Filminstitutet. Tack och hej. Ja, varmt tack Anna och tack till alla er som tittar på det här webbinariet. Vi är jätteglada att det är så stort intresse och att det är så många som vill ta del av det här webbinariet. Det här är ett samarbete mellan UR, Filminstitutet och RFSU. Och idag så ska vi prata om den rörliga bildens och filmens styrka när det kommer till att undervisa om sexualitet, samtycke och relationer. Och vad då tänker kanske några av er? Jo, sex och samlevnad byter nu namn och i och med namnbytet så kommer också ske en hel del förändringar. Både på lärarutbildningarna men också för alla verksamma pedagoger ute i verksamheterna. De befintliga läroplanerna kommer att ändras om något. Och alla ni som tittar, ni får gärna ställa frågor i vårt Q&A. Specificera gärna vem ni ställer frågan till eller vilken organisation ni vill ha svar på så blir det enklare för oss att svara. Och i eftermiddag så kommer vi att få träffa Kristina Friborg från UR, Hans Linde och Pelle Ullholm från RFSU. Vi kommer träffa regissören Ninja Thyberg, ministern för högre utbildning och forskning Matilda Ernkrans och så kommer jag att bjuda på en hel del filmtips. Men allra först ska vi få möta Sveriges utbildningsminister Anna Ekström. Hej, jag heter Anna Ekström och är Sveriges utbildningsminister. Jag vill tacka för möjligheten att få prata med er och inför er om de här viktiga frågorna. Sverige har en lång och stolt historia av att erbjuda alla elever i skolan sexualundervisning. Det har varit viktigt, till exempel för kvinnors frigörelse. Men det innebär inte att vi kan slå oss till ro. Inte minst de många MeToo-upproren visade att sexuella trakasserier och sexuellt våld mot kvinnor och flickor förekommer inom alla yrken och sektorer, också i skolan. Skolan och skolans undervisning spelar en viktig roll för barns och ungas kunskaper om sexualitet och relationer. Men Skolinspektionens granskning av sex- och samlevnadsundervisningen den har visat att det finns behov av att stärka undervisningen på det här området. Och vi vet från en rad undersökningar att likvärdigheten brister. Och vi vet också att elever vill ha mer och bättre sex- och samlevnadsundervisning. Alla elever har rätt till det, men eleverna själva upplever inte att det är så idag. Ofta är det hur man får relationer att fungera som eleverna vill lära sig mer om. Och lärare känner att de behöver tydligare stöd i frågor som normmedvetenhet, hbtq-frågor och kontroversiella och känsliga frågor.
Så i början av det här året så tog regeringen nästa steg i att förbättra kvaliteten och stärka likvärdigheten i undervisningen om sexualitet, samtycke och relationer genom nya och förstärkta skrivningar i läroplanerna. Med de läroplansförändringar som regeringen nu beslutat om så ändrar vi namnet på kunskapsområdet som hittills kallats sex och samlevnad. Och det ska nu heta sexualitet, samtycke och relationer. Några viktiga delar i undervisningen som stärks i och med beslutet det är att samtycke har lagts till. Skolan har en viktig roll i att bidra till att skapa en samtyckeskultur där sex bygger på frivillighet och glädje och sexuella trakasserier aldrig normaliseras. Att eleverna ska ges möjlighet att utveckla ett kritiskt förhållningssätt till hur relationer och sexualitet framställs i olika medier och sammanhang, bland annat i pornografi. Och att skrivningarna om hedersrelaterat våld och förtryck, de har nu förts in i läroplanerna. Med de nu beslutade skrivningarna i läroplanerna så ska undervisningen dessutom ske återkommande och bidra till att främja elevernas hälsa och välbefinnande och stärka deras förmåga att göra medvetna och självständiga val. Det här gör vi i en tid då sex- och samlevnadsundervisningen ständigt attackeras av högerkonservativa krafter i en rad länder. Jag kan inte nog understryka vikten av att alla elever får en bra undervisning om de här viktiga frågorna. Och undervisningen, den ska vara bred och den behöver vara ämnesövergripande. Det här är inte frågor för bara biologiläraren, utan för alla lärare och hela skolan. Och som ni redan vet, för att undervisningen ska utvecklas så behöver lärare och rektorer ha rätt förutsättningar. Vi behöver fortsätta satsa på skolan och se till att det finns resurser, personal, stödfunktioner som kan avlasta lärarna. Och dessutom behöver kompetensen finnas och undervisa i de här ofta ganska svåra frågorna. Regeringen har därför redan infört ett nytt examensmål i lärarutbildningarna för att stärka lärarnas kompetens på området. Men både staten och skolans huvudmän behöver göra fortsatta insatser för att stärka lärarnas kompetensutveckling. Och det är jag säker på att min kollega Matilda Ernkrans kommer att prata mer om under dagen. Ja, jag är verkligen glad över att jag fick tala kort inför er idag. Och jag hoppas ni får en spännande dag med intressanta diskussioner om viktiga frågor. Inte minst i kopplingen till film och media är intressant och något som också finns i de nya läroplanskrivningarna som jag tidigare var inne på. När jag tänker på film och normkritik så tänker jag omedelbart på en av mina favoritfilmer. Den otroligt surrealistiska filmen Frihetens fantom. Där finns en helt otrolig scen där ett gäng människor sitter och äter middag tillsammans. Och middagsbordet, ja det är helt enkelt... Nej, nu slutar jag berätta. Ni får titta själva. Men det är en scen som belyser normkritik och som belyser hur fast vi är i vårt tänkande och hur galet det blir när vi ändrar på förutsättningarna. Så tack för att ni lyssnade. Hoppas ni tar er tid att titta på Frihetens fantom. Och tack för ert engagemang att arbeta med de här frågorna. Att ge våra barn och unga en bra start i livet, det är den viktigaste investeringen i framtiden. Ja, stort tack Anna Ekström. Frihetens fantom alltså, missa inte. Nya examensmål på lärarutbildningarna och nya skrivningar i skolans läroplaner alltså. Men det här är verkligen inte nya frågor för alla. Och en organisation som vet det mesta när det kommer till sexualitet, samtycke och relationer, det är RFSU, Riksförbundet för sexuell upplysning. Och RFSU grundades 1933 och drygt 20 år senare så blev sexualundervisningen obligatorisk i svensk skola. RFSU de har enträget arbetat dels opinionsbildande och dels för att förse barn och unga, pedagoger, ungdomsmottagningar med flera med upplysning och information. Och med mig här idag så har jag Pelle Ullholm, sexualupplysare på RFSU. Välkommen Pelle. Tack så mycket. Kan du börja med att berätta, vad är RFSUs roll idag när det kommer till att stötta pedagoger? Och hur kan pedagoger få tillgång till era tjänster?
Ja, det vi gör, det är det vi har gjort under lång tid. Vi har metodutveckling och vi har möjlighet för lärare att gå utbildningar. Vi har också en Facebookgrupp man kan vara med i, ett nyhetsbrev man kan få del av. Så vi bidrar med metoder och kurser kan man säga till lärare. Men vi tycker också att det är jätteviktigt att vi lyfter upp rektorernas roll här, precis som vi varit inne på tidigare. För utan ett stöd från rektor så är det svårt. Så det vi vill slå ett extra slag för också är fortbildning av redan yrkesverksamma lärare vid sidan av den satsning som görs nu. Mm. Så rektor och huvudman har en viktig roll enligt dig? Absolut. Alltså, eftersom det är ämnesövergripande så är det ännu viktigare att man kan förankra det på olika sätt. Och många har sagt att det här, eller flera har sagt att det är ett svårt ämne. Mm. På ett sätt är det det. Men jag kan säga, när jag började för 20 år sedan och pratade med unga trodde jag det. Men unga vill prata om de här ämnena och det gör det ganska enkelt om man jämför med vissa andra ämnen. Det är faktiskt något de längtar efter att prata om. Ja, men för det här är intressant för att när jag tittade på olika studier inför det här webbinariet så framkommer det att när elever blir tillfrågade om vad de vill ha mer av i sin sex- och samlevnadsundervisning så blir svaret väldigt ofta att de vill ha mer av diskussioner och relationer. Ja. När jag hör det här, jag som jobbar med film, då tänker jag osökt på filmen. Både som diskussionsunderlag att man kan se en film och diskutera den, men också när det kommer till att skapa film och allt vad det innebär, att man kan resonera kring frågor som man själv tycker är viktiga. Vad tänker du, vad är filmens styrka, skulle du säga, när det kommer till att beröra frågor om sex, samtycke och relationer? Alltså jag tycker de flesta styrkorna ligger i närheten som finns. Det finns en nerv och en möjlighet att se det nära i filmen. Det finns mycket av det icke-verbala som finns i sexualiteten och i relationer som kan skiljas bättre i bild och rörlig bild och film än i till exempel text. I mitt fall. Alltså jag tar till mig av bilden och jag tänker att just det icke-verbala blir väldigt tydligt. Och det är också samtidigt en distans. Du ser någon annans berättelse. Du kan gå in i den och säga så där gjorde A. Och så var intressant. Vad gjorde B? Och sen kan man prata vidare och man kan alternativa slut för den scen man har sett. Så det finns många sådana möjligheter. Jag tycker också det ligger nära ungas egna verklighet att de ofta återberättar saker i presens som de själva har med om. Filmen är ständig presens. Du ser det hända framför dig. Så det är ett bra slagkraft ett verktyg och när det är normkreativt och nyskapande så ger det unga liksom ett svängrum att tänka annorlunda. Och som pedagog så kan du gå in i detaljer och stanna upp i någonting som en stel nacke. Eller så kan du prata brett om filmen. Vad hände här? Så den är fantastiska möjligheter både som korta scener, korta filmer eller hela långa berättelser. Det skulle jag vilja säga. Det är filmens absoluta styrka. Den här känslan som man får av film. Så. Ja. Men kvalitetssäkrad film och rörlig bild, det är ju en sak. Men vi vet ju att på nätet så finns det både högt och lågt. Och när jag tittar på Internetstiftelsens publikation Svenskarna och internet från 2019, då ser jag att 99% av dem mellan 12 och 15 år, de tittar på YouTube. 80% tittar på YouTube dagligen. Man kan titta på gulliga kattklipp på nätet, man kan titta på tutorials. Men på nätet finns det också en hel massa annat, bland annat porr. Ja. Och det kommer du prata med Ninja Tybe, regissör, om lite senare. Men om unga ska kunna initiera och bemöta de här samtalen kring vad de ser så behöver de ju en vuxen att prata med. Och en vuxen som är både kompetent och någorlunda bekväm. Och här är det ju bra att ha lite pejl på vad, liksom, vad som rör sig i ungdomars huvuden. Så då undrar jag, Pelle, vad är det för frågor och funderingar som du som sexualupplysare hör att unga vill ha svar på? Det har redan kommit upp lite, men det som är centralt det är relationer, hbtqi-frågor, det är frågor som rör känslor och värderingar väldigt mycket. Som är det man ofta saknar, ser vi i studier. Men det är också ett förhållningssätt till att prata om sexualitet. Att vara närvarande när man pratar om, vara nyfiken och låta dem få ställa sina frågor och få sina svar utifrån den situation de är nu, som i en grupp. Det tror vi är väldigt viktiga delar av det själva pedagogiska tilltalet. Och det gör också samtalet lite enklare, tänker jag, att du utgår från dem med nyfikenhet och ett icke-dömande i sättet som du är som lärare. Det tror jag också kan vara det som vi ser, att det är tillitsskapande. Och man kan prata om ämnen som är svåra, men också samtidigt ibland enkla och viktiga framförallt.
Ja, det är ju intressant det du säger, att det här, det är ju ganska på ett sätt lågt hängande frukter, ja, att prata om sex och relationer, för det här är någonting som ungdomarna verkligen längtar efter. En sån siffra skulle vi säga, vi har ju sett en studie nu nyligen från Folkhälsomyndigheten, det är att ungefär 70%, och vi har gjort en uppföljningsstudie också, 70% säger att de vill prata mer om det här. Men 80-90% säger inte att de vet var de ska vända sig. Så där kan man bolla in till en lärare just när det kommer till sex och kommunikation. Mm. Så det finns en väldigt stor önskan och en medvetenhet om att man är ganska okej och bra, men man kan bli ännu bättre om man vill det, för att man vill ha bra sex. Mm. Inte bara för att man ska veta var gränsen går för vad som är dåligt, utan ett eftersökande av det som är ömsesidigt, det som är gemensamt, det som är båda vill. Mm. Det är någonting som unga vill prata mer om, och det tror jag vi måste våga prata mer om. Mm. Ett tips till som jag tror att jag missar. Mm. Vi har en metodbank där massor med övningar finns från årskurs 4 och uppåt. Gå in och titta på den, där hittar ni startuppövningar och andra bra övningar som vi har använt och metoder som vi har använt i många, många år. Mm. Toppen. Men slutligen då, har du något sånt där supertips till pedagogerna? Ett sånt där, tänk på det här tips som du vill skicka med till alla de som kanske redan idag jobbar med det här, men kanske framförallt till de som inte har jobbat så mycket med det här, men som ska liksom sätta igång nu. Mm. Jag tänker att utgå från den kunskap du har. Säg att du är samhällslärare och kan samtidshistoria bra. Mm. Kolla in HBTQ-historien, kolla in den feministiska rörelsens historia. Skulle det kunna vara någonting att utgå från? Eller om du är lärare i religion, sex och världsreligionerna, hur ser det ut? Bildlärare, gör ni redan stop motion-filmer? Ta lite undervisning om mens till exempel, och så gör en stop motion-film om det. Det är ett jättebra lärande. Så utgå från det ni kan, som ni känner er trygga, och addera någonting. Och tillsammans med kollegor och rektor, se till att ni lägger ett pussel där ni alla är en viktig pusselbit. Där ni inte känner att ni måste ta hela ansvaret, men tar den delen av ansvaret som ligger nära er. Då har ni verkligen kommit igång, och då kommer ni möta unga i deras längtan efter mer. Och då kommer det liksom rulla på. Det är min övertygelse. Mm. Ja, men stort tack Pelle. Vi kommer se mer av dig lite senare i det här webbinariet när du pratar om porr med Ninja Thyberg. Ja, hörni, från det ena till det andra. Nu ska vi ge oss in i filmens och filmhandledningarnas underbara värld. Och Filminstitutet har sedan 80-talet producerat omkring 800 filmhandledningar. Och föga överraskande så finns det inte en endaste av de filmer som vi har skrivit om och försett med diskussionsfrågor som inte på ett eller annat sätt har handlat om relationer. Och ganska många handlar förstås även om sex, då det är ett alltid lika brännande ämne, särskilt när man kryper upp något i åldrarna. Och handledningarna, de är till för de pedagoger som vill arbeta vidare med filmer som de har sett med sin klass. Antingen har de sett dem på skolbio eller i klassrummet, eller som nu när man jobbar med hemundervisning, att alla sitter hemma vid sin dator och ser en film för att sen gå tillbaka och diskutera. I de här filmhandledningarna så tar vi upp diskussionsfrågor som inte bara rör filmens tematik utan också dess form. Och bland de filmer som vi har skrivit filmhandledningar till på senare tid så kommer här några för det här tillfället särskilt utvalda exempel. Och jag säger, luta er alla tillbaka, för nu är det äntligen dags för lite äkta film. Du déshabiller. Lise Lopez, 15 ans, 1m60. Luxation à l'épaule droite en 2013. Tu t'entraînais à Lyon, c'est ça? Oui. J'aime ça aussi. Non, tu peux monter sur la balance. Va falloir que tu t'accroches. Personne ne va te faire de cadeau ici. 50.3. T'inquiète pas, tiens, attends-toi. Bon, il va falloir que tu t'affûtes aussi. T'es réglé? T'as eu tes règles à quel âge? 13 ans. Bon, faut que tu prennes ça. Une cuillère à soupe, matin et soir. Faut que tu prennes de la masse musculaire. 1 kg par semaine, ok? De poudre? Non, non. Non, de muscles. T'es un peu en retard par rapport aux autres. Tu vas y arriver? Oui, oui.
Non, tu peux te rhabiller. Det började bli mer och mer så att när Charlie kom hit att hon ville umgås med Sebastian också. Liksom. Var är Sebastian? Ska vi inte hänga med Sebastian? Och jag hänger med Sebastian hela tiden. Liksom, han är min bästa vän, han är min brorsa. Men när jag är med min partner, jag förstod inte riktigt varför hon inte ville hänga själv med mig. För jag ville gärna hänga själv med henne. Jag var ofta ganska irriterad när det var vi tre. Jag kände mig liksom lite utanför. Jag var väl lite svartsjuk. Fast intalade mig själv att jag inte fick vara det. Så folk började kommentera. Jag kommer ihåg att på Saras födelsedagsfest så är vi inne i hennes rum och Sebastian och Charlie ligger och gosar på sängen. Och Sara konfronterar dem. Men de säger att de bara gillar varandra som vänner. Och jag litar ju på folk. Ni slutar upp den här. Vad håller ni på med? Ni får ni sluta alltså. Om det är någonting. Elin, kom igen nu då! Men kom igen då. Vi går ut. Men. Menar du verkligen det där som du sa förut? Okej. Ska jag öppna? Kom igen nu då! Elin, kom igen nu, kom ut. Hallå! Här är jag. Hej, min nya tjej. Skulle ni kunna flytta på er? Vi ska gå och knulla. Ja, flytta på er. Vi ska gå och knulla. Det är nyckelreplik i Coming of Age-filmernas Coming of Age-film. Lucas Modisons klassiska Fucking Åmål från 1998. Den är tidlös, inte minst i hur den skildrar relationen mellan unga och föräldrar. Jag är hellre glad nu än om 25 år. Om 25 år, det finns inte, är en annan nyckelreplik som krossar snälla pappans tafatta försök till peptalk. Och här finns mycket att prata om med elever från högstadiet och uppåt. Inte minst i relation till att mottagandet i sin samtid ignorerade filmens självklara HBTQI-tema. Så äldre film, om än bara drygt 20 år gammal, öppnar också upp för att diskutera hur samhällets syn på de här frågorna har förändrats. Och en film vars mottagande knappast kan beskyllas för det, det är dokumentären Allt i Amber av Hanna Reinikainen och Lia Hietala från 2020, där vi följer unga icke-binära Amber i allt från samtal med läkare inför en könsbekräftelse till den omvälvande vänskapen och kärleken till de närmaste. Och den här handledningen skrev vi i samarbete med RFSU och den tar upp diskussionsfrågor om allt från svartsjuka som vi kunde se i klippet till hur man kan göra slut på ett schysst sätt. Och i den första filmen som vi såg ett klipp ifrån, Franska slalom av Charlène Favier, så möter vi 15-åriga Lys som utsätts för sexuella övergrepp av sin tränare Fred på en skidelitskola i Franska Alperna. Och till en början så är den här uppmärksamheten spännande, Lys får bekräftelse och det lider hon brist på. Men Freds besatthet går snart över gränsen och situationen förändras.
Och slalom, det är en stark och komplex film om ett mycket allvarligt ämne. Och i samband med Fokus filmdagar som nu går av stapeln den 19-23 april så erbjuds den här filmen Slalom digitalt för gymnasieelever och lärare alldeles kostnadsfritt över hela landet. Och filmdagarna som arrangeras av Filmcentrum har temat sexualitet, samtycke och relationer. Vi kör nästa klippkavalkad. Jag köpte bananer till Lianne. Vill du ha också? Nej, det är lugnt. Tack. Hon har fått bananer. Okay. Vill du ha något av dem här? Nej, jag kan ta en banan. Så du kan ta, alltså. Mm. Det var så jag menade. Okay. Jag lägger dem där upp. Du Bert, jag tänkte vi kanske skulle göra någonting bara du och jag, far och son. Tänkte vi kanske kunde spela paddel. Paddel? Ja, du vet det här nya som Zlatan var med på. Alltså, ja. Eller rollerblades kanske är kul också. Alltså, jag har inga rollerblades. Nej. Nej, det är klart. Men du, kan inte jag låna lite parfym av dig? Parfym? Oj. Är det någonting du vill berätta eller? Ja, jag vill berätta att jag vill lukta gott. Ja, nej, jag tänker om det är någonting som du vill prata med mig och mamma om. Nej. Nej, för du vet, när jag var ung, då var det... Pratar du med tjejer?
Ja. Alltså högstadiet. Man var så förvirrad. Man bara, varför växer hår på nya ställen? Vem i klassen har fått mens? Vem har blivit av med oskulden? Ja. Så plötsligt sitter man en dag. Så får man se Gudrun Schyman föda barn. Alltså du vet, rätt upp i. Alltså, hon blev ju politiker sen. Hela det här med hur går det med kören? När ska ni ha konsert? Men vad kul att du frågar. Det är ju helgen så åker vi på vår lilla miniturné. Så att jag drar på, när drar jag? Fredag eftermiddag. Okej. Så det blir you and me. Ja, men tack för maten. Jag tar inte parfym av dig. Ja, varsågod. Men du, jag har gjort ordning efterrätt också. Nyponsoppa och mandelbiskvier. Ja, jag måste till en kompis och plugga. Så, ja. Hej då. Till en kompis och plugga? Sex und sam, Leonard. Ja. Sex und samlevnad, ja. Numera ett minneblott. I Mikael Lindgrens Berts dagbok från 2020 så möter vi en klassisk börja högstadiehistoria med allt vad det innebär. Med sin charmiga humor öppnar filmen upp för en mer lättsinnig diskussion för mellanstadieelever kring ämnen som det är så lätt att sluta sig kring. Och i Lina Maria Mannheimers dokumentär Parning från 2019 så får vi inte bara vårt lystmäte i manlig sårbarhet som klippet ger prov på. Det är en film som utmanar och omprövar könsroller och relationer där de båda huvudpersonerna Naomi och Edvins relation ständigt och vindlande rör sig mellan kärlek och vänskap. Och även den här handledningen har vi skrivit i samarbete med RFSU. Och att utmana könsnormer, det är på många sätt centralt även för Levan Akin i hans svensk-georgiska dansfilm And Then We Danced från 2019. Och här spirar ömma och förbjudna känslor mellan två rivaliserande dansare i den strängt maskulina miljö som den georgiska dansvärlden utgör. Men det här är lika mycket en film om vikten av att tro på sin egen förmåga och sin kreativitet. Så där, 6 stycken filmklipp, och för att få tillgång till de här filmerna, ja, vi har visat klippen, men vill ni få tillgång till hela filmerna så behöver skolan vara ansluten antingen till en mediecentral eller så behöver man lösa de institutionella rättigheterna genom att höra av sig till filmernas specifika distributörer. Vi på Filminstitutet, vi har alltså inte filmerna, men däremot så har vi en massa filmanledningar som är helt fria att använda. Och för att få tag i de här så går ni in på vår webb. Och då går ni in på filminstitutet.se. Går till den fliken, eller vad man kallar det, som heter Få kunskap om film. Klickar på filmpedagogik. Och då kommer man till vår landningssida, vi som jobbar med film i skolan. Vi kan dra lite här. Här står det om webbinariet. Jajamän. Och så klickar jag på filmhandledningar här. När jag kommer hit så kan jag söka. Jag kan använda ordet, ja, varför inte sex? Och då får jag fram en massa filmer på temat. Jag kan också söka via ålder, förskola upp till gymnasiet. Jag kan söka på språk och jag kan söka på olika teman. På vår sida så kan man också hitta olika filmpedagogiska paket. Ska vi se, ska jag gå tillbaks. Här har vi ett av de allra senaste paketen, Lika värd för vem? Filmpedagogisk modell för samtal om rättvisa, demokrati och jämställdhet. Och i detta nu så håller vi också på att arbeta fram en helt ny filmpedagogisk modell med filmhistoriskt material. Så håll utkik efter den. Jag vill också uppmana er alla att gå in på filmarkivet.se. Här finns film att använda alldeles gratis i klassrummet. Det finns till och med en flik här, ser ni, som heter För klassrummet. Idag tänkte jag dock att vi ska fortsätta på temat söka på sex. Så det gör vi. Ska vi se vad vi får upp här nu då? Vi får upp något. Nej, det tar lite tid. Hur som helst, söker man på sex, jo nu så vet jag att man kommer att få fram en massa olika titlar. Bland annat den här som heter Kvinnomänniska, ett collage om könsroller.
Mycket spännande. Man kan även gå till Första gången. Fyra historier om det första ligget. Och mycket intressant är att man här också kan se Gudrun Schymans förlossning. Precis den som Berts mamma pratade om, som vi var många på 90-talet som fick se i vår barnkunskapsundervisning. Kanske inte någonting att visa idag, men det jag vill säga med det här är att vi har en massa spännande filmer på temat sex och relationer även på filmarkivet.se. Ja, hörni, det var det. Filmarkivet.se och Filminstitutet.se. Film tycker vi är oslagbart när det kommer till att undervisa om sex, samtycke och relationer. Det är oslagbart när det kommer till att skildra våra liv och vår samtid. Och i långfilmsdebuten Pleasure av regissören Ninja Thyberg så skildras en ung kvinna som åker till Los Angeles med siktet på att bli porrstjärna. Thyberg, som tidigare var antiporraktivist, hon vill utforska ämnen som kropp, makt, kön och sexualitet. Och regissören Ninja Thyberg, hon hade från början tänkt använda vanliga skådespelare i den här filmen, men under arbetets gång så märkte hon att de som gjorde karaktärerna allra bäst, det var de som själva arbetar i branschen. Och undantaget här är huvudrollsinnehavaren Sofia Kappel som spelar Linnea. Låt oss titta på ett klipp där Linnea, eller Bella Cherry som hon kallar sig, kastas rakt in i porrbranschens regelverk. Can you hold up your ID, please? Okay, can you hold up the newspaper to show today's date? Okay, and what is your date of birth? 27th of April, 1999. Do you know what you're here for? Yes. Do you know how much you're getting paid? Yes. How much are you getting paid? $900. Are you under the influence of any drugs or alcohol? No. Do you know that you can stop the shoot at any time you deem fit? Yes. Okay, and are you prepared to show your test and see the talents test? Yes. Are you have any no's, do's or don'ts? No. Okay, we'll need for you to start filling out this paperwork, please. This is your 2257, your consent for sexually explicit act. Okay. Ja, Pleasure, det är en fantastisk film att diskutera kring. Och vi på Filminstitutet, vi kommer att producera ett material som kan ses som en fortbildning för pedagoger som behöver verktyg för att prata om porr med sina elever. Men nu, Anna Håkansson från Filminstitutet i ett samtal med Ninja Thyberg och Pelle Ullholm från RFSU. Och samtalet, det är i full gång. Det finns ganska mycket siffror idag. Det är undersökt i flera olika undersökningar. Och jag skulle säga att om man ska kondensera vilka siffror som är intressanta egentligen, så är det att kommer kanske inte som en överraskning, men killar är klart överrepresenterade som de som tittar. Men man kan också se att ålder är en mycket viktigare parameter än vad vi själva trodde när vi började titta på det här. Alltså yngre personer tittar ganska lite på porr. Medierådet har gjort en studie som de har upprepat som visar alltså att personer mellan 13 till 18 år, så har vi då bland gruppen killar så är det 44% som säger att de inte har kollat alls senaste året och 11% till som säger någon gång i månaden. Så vi har en majoritet som kollar ganska lite på porr. Men debatten kanske är fokuserat på debutåldern för när man kollar på porr första gången och en bild att det leder till en regelbundet tittande. Så man inte kan se speciellt tydligt. Man ser fortfarande en stor åldersskillnad. Det är lite fler tjejer som ser att de kollar på porr nu än förut. Men det är en minskning med gruppen killar över tid. Man kollar lite mindre på porr. Alltså det är fler som säger aldrig. För 3 år sedan tror jag var 35% som sa aldrig. Så att det finns mycket fakta att hämta där. Och just medierådet är intressant för att den undersöker media är stort. Många andra studier går på sexualitet eller sex och så. Och där tror jag väldigt många unga kanske faller ifrån och svarar på det. För man tänker, har jag ingen erfarenhet av någonting så svarar jag inte på enkäten. Men det är väl någonting. Och en sista grej som jag skulle vilja säga, det är att, som framgår i nästan all forskning, det är att unga säger att de vill ha samtal med vuxna om pornografi, men saknar det. Till exempel i skolans värld, men även andra vuxna. Man känner att man
tycker själva att jag är rätt bra på att göra skillnad på porr och mitt eget sexliv. Men jag har inget samtal med vuxenvärlden om det. Och där tror jag att många lärare och andra skulle ha supernytta av din film. Den verkligen svartmålar eller skönmålar själva branschen. Ja, för det kan man ju fundera väldigt mycket på. Just det där att det uteblivna samtalet som man ju, om man så vill, skulle kunna beskriva som någon slags beröringsskräck från vuxenvärlden. Vad tänker ni att det handlar om egentligen? Jag tänker att det handlar om att det är tabu. Alltså det är inte bara så att lärare har svårt att prata med sina elever om porr, utan det är i stort sett ingen i samhället som pratar om porr med varandra. Alltså det är liksom, även jag som jobbar med det här ämnet, jag sitter inte och berättar för mina kompisar vilken typ av porr jag kollar på. Alltså det är liksom, det är fortfarande någonting som är liksom, upplevs väldigt genant. Nästan ingen har ställt frågan, väldigt få har ställt frågan, vad tittar du på för porr? Mm. Alltså man frågar om någon tittar på porr. Men det är ju så otroligt olika saker. Mm, man kan titta på så här OnlyFans, någon som onanerar in i en kamera eller har någon form av relation då, till som man kan se, som vissa scener som du har med i din film som känns som ganska rough sex och hårda. Mm. Och allt det liksom är porr. Och så frågar du någon. Det är som att fråga någon som, äter du något som innehåller socker? Mm. Alltså det är liksom, ja det gör jag, men vad det är för någonting? Mm. Alltså är liksom lite oklart. Vi är sociala varelser, vi härmar det vi ser, det är så vi lär oss det vi gör. Och det gäller ju även sex, där jag då tycker tyvärr att liksom, eftersom porren har patent på det explicita sexskildringar, så blir ju det bara därifrån som vi hämtar våran kulturella rekvisita i hur man rent praktiskt gör de här olika sexuella momenten. Där jag tror att det hade varit väldigt... jag tror att vi hade mått väldigt mycket bättre om vi hade fått lov att ha mer explicit sex i kulturen. Liksom, att det hade varit mindre tabu, så vi hade haft fler bilder att liksom, använda oss av. Jag får skjuta in, det tror jag verkligen. Mm. Alltså jag tror att man tar intryck av det man ser till en viss gräns. Men sen som man pratar om ungas praktik, skiljer den sig ganska mycket från en äldre persons praktik också. Alltså vad man har för att alltså bara som 14-årig ta på en person kan vara väldigt emotionellt. Liksom. Ja. Så att man ska inte glömma bort att man är ung kontra vuxen. Och man kanske inte riktigt vågar gå liksom, löpa linan ut heller så mycket. Nej, det finns många som inte känner att de skulle liksom mäkta med det som andra mäktar med kanske också. Så, men jag tror att det tror jag är viktigt att ha med sig när man tänker på den parametern. Men visst, alltså intryck. Jag såg en studie från USA där man tittat på de 50 största biofilmerna, varav 47 innehöll någon form av relationer. Och man inte såg, man såg inte ett aktivt samtycke i någon av filmerna. Alltså så det var väldigt mycket att den liksom klassiska Hollywoodfilmen då. Mm. Där flyter det bara på. Liksom det finns många andra bilder som jag tycker vi har från populärkulturer som inte vågar prata om de där dimensionerna. För jag tror att det blir så att man upplever att det tar över, alltså i berättelsen, att berättelsen oftast bara ska pågå. Okej, de här blir ett par, eller okej, de där låg med varandra, men exakt hur det går till, det ska vara väldigt mallat för att inte det ska berätta för mycket om något annat. Förstår ni vad jag menar? Och det tror jag landar i ganska platta berättelser om vårt sexliv. Men om man tänker just film som konstform eller som medium, om man nu tänker när den fungerar riktigt bra i relation till de här ämnena, vad tänker ni då är filmens största styrka när det handlar om att prata om de här frågorna? Får jag säga någonting om din film? Mm. Jag tycker en jättestor styrka just kring det här är att för den som inte har sett så mycket porr, eller och tänka att det borde jag ha gjort. Det är liksom som ett smörgåsbord av olika subgenrer som man får med sig. Och jag som pedagog så tänker jag så här, det här är ju liksom ett pedagogiskt grepp. Liksom. Alltså, så att okej, check på den, check på den, check på den. Så man får hela den liksom så här. Så det är svårt att påstå att porr är en sak efter man har sett den här filmen. Det är många olika saker. Det skulle jag säga som en superbra grej. Och en annan superbra grej som vi kanske kommer in på mer. Men det är som att säga, den här juridiska dimensionen av samtycke. Hur den kan tolkas och misstolkas och användas mot personer. Eller på ett supersnyggt sätt verkligen tas på allvar. I den, för det är en sån sak som många också undrar om. Hur går det till?
Hur säger man ja och nej till vad? Vad säger man ja och nej till i samband med en porrfilmsinspelning till exempel? Mm. Det tycker jag. Som pedagog så värmer det i mitt hjärta. Mm. Att man får med det så snyggt. Liksom så. Ja, precis. Mm. Och hur tänkte du kring just det? Tänkte du att det fanns ett pedagogiskt potential i att introducera de här olika genrerna exempelvis? Eller just det här kring samtycke och så vidare? Ja, men på det sättet så tror jag där har jag ju någon slags folkbildande ambition med filmen, absolut. Så det och det har jag jobbat väldigt mycket kring, att göra liksom den avvägningen och att det ska på något sätt representera någonting, för att jag känner att det är så himla viktigt att folk vet hur det ser ut, hur det går till och sådär. Jag förespråkar ju verkligen mer explicita positiva sexskildringar i kulturen och tror att det eller liksom är jätteviktigt att vi får mer av det. Jag vill ändå påstå att i vår kultur så är det väldigt mycket så att vi liksom erotiserar kring framförallt liksom manlig dominans på ett sätt där det väldigt ofta beskrivs som liksom sexigt när en man tar för sig av en kvinna. Och att jag tror att vi alla är väldigt präglade av de bilderna, att det finns något så här sexigt med liksom en man som trycker upp eller slänger ner en på bädden eller liksom, och att det fortfarande är så stort i liksom, ja, men Hollywoodfilmerna att en man som jagar och liksom inte ger sig vid ett nej, att det fortfarande är charmigt och liksom att det är så som liksom, han ska inte ge sig, han ska visa hur mycket han vill ha den här kvinnan genom att fortsätta och fortsätta och fortsätta tills hon till slut ger med sig liksom, och då inser hur mycket han älskar. Eller vad det, men att det där är, vi har så positiva bilder av att inte, ja, liksom, eller att vi sa, och så jag tror att det är faktiskt rent pedagogiskt är någonting som vi skulle behöva anstränga oss för, att skapa liksom erotik som bygger på samtycke, eller att erotisera samtycket mer, att så här, ja, jag vill också, vill du, ja, jag vill, att det mötet behöver vi få bilder av som är liksom sexiga. Så där tycker jag att skolan liksom, ja, men att man, alltså att man inte, att det kanske inte bara är på ett så här torrt informativt sätt att så här, det är viktigt med samtycke, utan att vi också måste gemensamt anstränga oss för att skapa sexig kultur av samtycke. Ja, men det jag håller verkligen med. Vi pratar faktiskt nu mer om så här sexiga signaler, mycket istället för ja och nej och vänta signaler. Vi använder båda begreppen, men just för så här, alltså syftet med att kommunicera. Mm. Om någon lägger handen på någons kön och säger så, eller så där med ett hängande frågetecken, då uppfattar jag det så här, det är ganska självsäkert att undra lite grann i den stunden, inte bara att ta för givet, för det är oftast mera osäkerhet. Och som du säger, speciellt om man tänker, vi pratar mycket med unga killar om maskulinitet. Mm. Och de har ju föreställningen kanske med sig ibland, om man har traditionella värderingar, att det är det där som kommer uppskattas. Och ibland kanske det är det som uppskattas också, liksom. Så man måste jobba väldigt långsiktigt för att ändra på det här. Men också att det kanske räcker med, det kanske blir någonting om du ställer en fråga med ett litet frågetecken här, och så svarar någon. För det ser man ju också i studier. Det vanligaste som kvinnor anser sig duktiga på i alla åldrar, det är att säga vad de inte vill. Att säga sina önskningar är det svåraste. Mm. Och det ligger ju i det exakt det du säger. Kulturen att man inte får vara den som är sexuellt drivande. Mm. Tror jag alla skulle må mycket bättre om den grejen fick ändras. Alltså sexuellt skulle man må mycket bättre. Mm. Det skulle inte vara en förlust för någon. Nej. Det skulle vara en vinst. Liksom. Mm. Och där kanske det är du som ska börja. Ja, men precis. Ja, men verkligen. Ja, absolut. Nej, men det tror jag. Det tror jag är väldigt. För det finns ju en slags. Vi fortfarande har någon. Liksom, att man då skulle kalla det för porr eller vad man nu. Men att, liksom, att sexuellt material är liksom lite fult på något sätt, men jag tror att vi måste vända, alltså jag tycker att vi ska liksom, jag vet inte, statlig porr, nej, men alltså att vi måste, eftersom nu finns så mycket av det andra, det behöver inte heller vara porr, alltså såklart, utan det räcker ju med att det bara är en, alltså liksom romantisk eller sexig eller liksom scen i vilken film som helst, men att vi, jag tror att vi behöver liksom verkligen ta det på allvar, att det är något som vi måste börja anstränga oss lite för att skapa.
Jag tror också att det skulle sticka ut. Det skulle vara intressant. Det skulle vara värdefullt, alltså som kulturövare. Det finns liksom en nisch att hitta. Man behöver inte bara se det som man gör en politisk gärning. Utan här, är faktiskt ett, här finns ett sug efter den här beskrivningen. Jag bara tänker just med pleasure i relation till en ung publik. Mm. För det, där har vi ju brottats lite kring det. Så kan man tänka sig att en gymnasielärare visar den för sin klass och tänkt att det ändå är problematiskt av olika anledningar, framförallt eftersom det finns väldigt starka scener, inte nödvändigtvis på grund av det explicita, utan det här att det är svårt att veta om människor har utsatts för övergrepp och så vidare i sin klass, och att det är ett väldigt tungt ansvar för en lärare och skolkontexten, samtidigt som man vill att den här filmen ska ses av unga. Hur har du tänkt kring det? Ja, men alltså, jag tror ju att många unga kommer vilja se den på egen hand. Jag kanske inte heller skulle visa den om jag var lärare. Alltså, i så fall får det ju vara väldigt frivilligt. För att jag tycker att den typen av bilder också liksom överhuvudtaget, man kan ju bli väldigt illa berörd eftersom den tar upp, eller den handlar ju så mycket om liksom, den objektifierade kvinnokroppen och det kanske du vet bättre, men jag, i min värld så tänker jag att så här, nästan alla ungdomar har sett liksom väldigt, väldigt mycket. Alltså att de är väldigt luttrade. Men jag vet inte. Mm. Ja, men jag trodde ju det mer förut när jag började se om medierådets siffrorna. Vi gick ju på den siffran som var så här, har du någon gång kommit i kontakt med porr? Och den är liksom skyhög. Alla har sett det någon gång. Och de som väljer att titta på porr, de gör det nästan själv, de gör det självvalt. Mm. Men det är inte, alltså det här kanske också händer någonting med pandemin, det får man ju se. Men det har ju varit lägre siffror än vad jag har trott. Det verkar ju vara så att det inte är självklart att man ser på att det liksom, att man ser på så mycket. Och sen så vad man ser på, man kan ju gissa, men man vet inte. Och det vi fick ju vara noga med det. Alltså, man vet faktiskt inte vad man ser på riktigt. Och det är som sagt i princip ingen som har undersökt det, speciellt inte på gruppen unga. Och det blir också för att man tycker att det är ett etiskt svårt ämne att undersöka unga personer kring, tror jag. Så att, det är svårt att sätta fingret på vad som är sant där. Men det viktiga tror jag är att man utgår som lärare och pedagog i ett samtal där man bjuder in på ett respektfullt sätt och ett tillitsfullt sätt att unga får prata om det här ämnet. Utifrån den gruppen och det sammanhanget kunna prata om vad man tänker kring ämnet. Liksom. Det tror jag är liksom tillvägagångssättet som pedagog. Och jag tror den här filmen framförallt skulle vara jättebra för lärare. Just för det här med samtycket, men också för den här genomgången. Liksom, om faktiskt vad det finns för praktiker. För många ser inte så mycket på porr och många tycker att det är svårt att jättesvårt och kanske obehagligt att ha just de här minnena och så väljer bort det. Liksom. Mm. Så att vi tänker att det är först och främst inte en elevfilm, utan det är för en lärarfilm och kanske folk som jobbar på ungdomsmottagningar, elevhälsa. För att man vågar inte heller prata om ett ämne som man känner att jag har mycket mindre kunskap än eleverna. Det blir liksom lite en svår situation. Så lite påfyllnad där med både forskning och såna här liksom, beskrivningar tror jag är jättebra. Vi har ju varit väldigt tydliga med det när man har visat annan film som handlar om porrbranschen. Så har vi varit också tydliga med att vi vill inte utsätta personer för bilder som kan kännas återtraumatiserande. Att det är olämpligt att ha ett klassrum, speciellt om det är obligatoriskt i klassrummet. Men även på gymnasiet så kan det vara svårt att värja sig. Det kan ens förövare kan sitta i klassrummet eller någon som trivialiserar det man har varit med om. Händer lätt i klass, alltså, och då är det oåterkalleligt liksom, om någon säger att det där var väl ingenting. Och sen är det precis det man upplever som tjej eller icke-binär eller kille. Det är exakt det där jag har varit med om och det är min värsta grej. Mm. Och du bara trivialiserar det. Svårhanterligt liksom, om man har satt ihop en grupp. Så det tror jag är en utmaning med det. Men lärare tycker jag ska se den. Gärna, om de tycker det är svårt att se den i grupp, gärna enskilt. Och sen så komma tillbaka och prata om vilka pedagogiska förmågor kan vi ha av det här. Tror jag vore super. Mm. Ja, kul. Ja, tusen tack. Det är ju fantastiskt bra timing på den här filmen.
eller nu är den ju evig förstås, men det känns väldigt särskilt roligt att arbeta med det just nu när det blir så konkret i den pedagogiska världen också. Mm. Ja, tack ska ni ha. Ja, att erotisera samtycke alltså. Den här filmen, Pleasure, den kommer att ha premiär inom kort. Men man kunde se den på Göteborgs filmfestival tidigare i år. Och då fick den årets kritikerpris. Ninja Thyberg, hon lämnar väldigt lite åt slumpen. Jag har jobbat oerhört hårt inför filmen Pleasure med research. Och några andra som alltid gör grundlig research inför programsatsningar är Utbildningsradion, UR. UR har under decennier producerat tv och radio som lyfter frågor kring sex och relationer. Och är för många en självklar plats att gå till när man söker undervisningsmaterial såväl som inspiration. Sedan några år tillbaka så arbetar UR också med en YouTube-kanal som heter Tänk till. Och den riktar sig direkt till ungdomar. Och med oss idag har vi Kristina Friborg från Utbildningsradion. Hej, jag heter Kristina Friborg. Och jag jobbar på UR. Jag är projektutvecklare. Det innebär att jag jobbar med ungefär som en pedagogisk rådgivare. För att det är det som är så fantastiskt med UR. Att här kombinerar vi journalistik och pedagogik. Vi jobbar efter något som vi brukar kalla för UR-modellen. Där vi alltid förbereder alla produktioner vi gör supernoga innan. Vi läser styrdokumenten. Vi tittar på olika aktuell forskning. Vi pratar med lärare, elever, studenter, barn. Ja, vi verkligen vet precis vad vi ska göra och varför när vi väl sätter igång. Och jag är jätteglad över att få vara här idag och prata om just sex, samtycke och relationer. För det är ett ämne som ligger UR väldigt varmt om hjärtat. Vi har alltid jobbat med det här och vi kommer att fortsätta göra det i framtiden. Det här är ett ämne som särskilt väl lämpar sig för just att använda medier i undervisningen. På så sätt kan man komma nära de känsliga frågorna och skapa reflektion och identifikation. Jag tänkte visa er ett axplock idag på allt vad vi har på UR. Jag kan inte visa allt, jag visar lite grann. Men de program jag visar idag är lite av en variation på vad vi kan erbjuda för att bredda, stötta och komplettera undervisningen. När jag fick frågan om jag ville prata på det här seminariet så var önskemålet att jag skulle ha med mig ungdomar i studion. Och det gick ju tyvärr inte på grund av coronarestriktioner och jag är fullt medveten om att jag inte kvalar in i ungdomskriteriet. Därför har jag istället valt klipp i princip genomgående med ungdomar. Och nu tänkte jag att vi skulle börja med att titta på ett klipp ur ett program som heter Tänk till som riktar sig direkt till ungdomar. Och som tar upp frågor som är aktuella och brännande för dem. Det kan handla om politik, rasism, identifikation och sexualitet. Just det här programmet handlar om porr. Och det heter I all porr, dålig porr. Och det försöker reda och nyansera den bilden. Kan vi rulla klippet? Om sexualundervisningen vore bättre skulle färre vända sig till porr. Kär. Nej, okej, ja. Alla var enade. Ja. Jag tror första påståendet kanske. Okej, men hur tänker ni? Alltså jag tänker mer att man får veta liksom mer hur det ska gå till. Jag hade liksom så här sexualundervisning i skolan var det typ så här, ja men du har ett preventivmedel och sen använder du så här. Nu går vi till nästa ämne. Så alltså, blir gravid. Ja, exakt. Ifall du blir gravid måste jag, ja men det var inte så mycket info liksom. Och att man ska lära ut om porrindustrin i skolan. Eller alltså någonstans i alla fall. Så att man vet vad som pågår bakom scenen. Ja, det här speglar ju om vad många har vittnat om. Att sexualundervisningen i skolan, den har inte varit 100%. Det är mycket som saknas och det har varit fokus på ganska mycket de biologiska aspekterna med reproduktion och könssjukdomar och så vidare. Men det här temat och ämnet innehåller ju så otroligt mycket mer. Och därför är det ju så fantastiskt att man nu skriver om styrdokumenten och även döper om det här temat till sex, samtycke och relationer. Och det här, en annan sak som vi har sett, det är ju till exempel Skolinspektionens rapport från 2018. Den visade ju också den här bristen i sexualundervisningen. Där det bland annat pekade på
att hbtq-frågor ofta var sådana som fick träda tillbaka, som inte fick det fokus som de kanske behövde. Det här har vi svarat på i att vi har gjort en serie som heter Tack Gud jag är homo. Och särskilt säsong 2 vill på ett humoristiskt och normmedvetet och positivt sätt ta upp de här frågorna och förklara alla bokstäverna i hbtqia+-alfabetet. Vad står de för egentligen? Och nu tänkte jag att vi skulle se början på avsnitt 3 som heter Vad är trans egentligen? Det är lite förvirrande. Alltså jag tänker så här, vad är skillnaden mellan transperson och transsexuell? Är det någon skillnad? Ja, det tror jag. Nej. Jo. Jaha. Ja. Men framförallt så är det skillnad på transsexuell och transvestit. Ja, det där blandar jag ihop i så fall. Säg inte det högt, Alice. Nej, men det där är jättekänsligt. Smile away. Smile away, yes, thank you. Det är jag som Alice och det här är Linda. Två flator helt enkelt. I den här säsongen går vi igenom bokstäverna HBTQIA+. Alltså homo, bi, trans, queer, intersexuell, asexuell och vad står plusset för? Ja, det får vi ta reda på. Verkligen. Vi går också igenom ifall man har sex som flata och bög och så vidare. Ja, ingen nämnd, ingen glömd. Det är så jävla svårt att falla nöjda nu för tiden. Ja, alltså någon lär ju bli kränkt, men vi får ta smällen för det så fler kan lära sig av våra misstag. Just det. Häng med när vi gör bort oss i tv. Kul! Oh, det känns bra. Är vi transmän nu eller? Nej, vi är transvestiter. Jaha, eller vadå? Vad är det för skillnad? Nej, men alltså, känner du som en man på insidan? Nej, jag känner mig som en man här. På utsidan? Utsidan. Ah, vad är det jag trodde? Transvestit. Ah. Ja, men nu fattar jag. Mm. Man blir sugen på att åka båt när man har skägg så här. Men du, ska vi vara lite tydliga i vad trans står för? Ja, men det kanske vi ska vara faktiskt. Ja. Då kan vi börja med att säga att trans har ingenting med sexuell läggning att göra. Ingenting. Det handlar endast om identifikation. Sen finns det ett övergripande ord för alla som är trans, nämligen transperson. Typ om jag är född i en kvinnokropp men känner mig som en man, då är jag transsexuell. Ja, eller om du istället helt enkelt känner att du tycker om att klä dig eller använda attribut som anses vara för det motsatta könet, då är du... Ja, då är jag transvestit eller crossdresser. Just det. Sen finns det ju de också som inte känner sig som varken man eller kvinna. Och då kan man vara något av de här. Mm. Om du däremot känner att könstillhörighet inte är viktigt eller spelar någon roll, då är du något av det här. Det är så bra att det finns något för alla, liksom. Ja, eller hur? Absolut. Ja. Fan, ska vi träffa lite transpersoner? Ja, här ser ni att det handlar ju faktiskt om kunskap i botten. Vi kan inte hålla på och tycka och känna efter utan att ha kunskapen med oss. Precis på samma sätt som att demokrati eller hållbar utveckling kräver kunskap, så är det här också ett kunskapsämne eller ett kunskapstema. Och det tar vi fasta på i det här programmet, men framförallt så gör vi det också i den här lärarhandledningen som har tagits fram till den här serien. Vi gör ofta lärarhandledningar på UR. Och de hittar ni alltid under fliken pedagogiskt material på UR Play. Och den här har just tagit fasta på det där att man har sett att lärare kan känna sig osäkra på att undervisa om de här frågorna. För att man kanske inte känner att man själv har tillräckliga kunskaper. Så den här lärarhandledningen har faktarutor, bakgrundsfakta, ordlistor med förklaringar med varför man ska använda ett visst ord och inte ett annat till exempel. Men den har ju förstås också väldigt mycket exempel på diskussionsfrågor och fördjupningsuppgifter och så. Förutom det så har den också verktyg och metoder för hur du som lärare kan hantera om frågor uppfattas som känsliga eller kontroversiella i klassrummet. Här har vi också tittat på Skolverkets utmärkta råd och stöd för att hantera kontroversiella frågor, men även sneglat på Umeå universitets forskning om kontroversiella frågor i SO-ämnet. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle läsa två frågor för er, så får ni fundera lite där hemma på dem ur den här lärarhandledningen. Den första frågan är så här. Fundera över vilka platser i samhället som är könade. Alltså där du behöver vara antingen kvinna eller man för att få komma in.
Ja, det var första frågan. Andra frågan är, varför delar vi upp människor, men även saker som rum, kläder, färger och så vidare, efter kön? Varför gör vi det? Ja, apropå stöd till lärare så har ju UR också gjort väldigt mycket lärarfortbildande program som är tanken att man ska kunna använda både i sin egen fortbildning, kanske i lärarlyftet, men även i kollegiet inför temadagar eller på studiedagar och såklart även i lärarutbildningen. Ett av de programmen är Lärlabbet där faktiskt hela säsong 5 handlade just om sex och samlevnad som det ju hette då. Och här ville man fokusera på de svåraste frågorna, de frågorna som lärarna tyckte var svårast. Och jag har valt att visa ett klipp om relationer, normer, koder och kultur. Och programmet kommer från, eller klippet kommer från programmet Sex och samlevnad, religion och kulturskillnader. Varsågod. Konkret jobbar vi med dramaövningar då, runt de här frågorna så att de ska få leva sig in i olika situationer. Ett scenario i olika kulturer och så vidare så ska man få leva ut. Men Rabban, jag har gjort en grej, yani haram grej. Och så efter det så hon bara, jag är gravid. Berätta inte för baba och alla. Mahmud! Du vet inte vad din son har gjort. Ahmed! Ahmed! Du är ditt fel. Du har uppfostrat dem där, va? Jag skulle ha stannat i Ankara. Kultur och religion, vad är skillnaden? Om man ska undervisa i det här, då tycker jag att man som lärare så ska man ha en kunskap om vad är det för sorts värderingar som råder i det landet där eleverna har befunnit sig i. Här ser vi ju hur rollspel användes i det här klippet. Och det kan ju vara ett verktyg eller en metod som en lärare kan använda. Målet med URs program är ju alltid att vi ska skapa program som leder till aktivitet efteråt. Det kan vara diskussion, det kan vara tankar, reflektioner, men det kan också vara rollspel eller det kan vara att man själv producerar någonting, en text, ett musikstycke, ett nytt program, en podd, det kan vara vad som helst. Nu skulle jag vilja ta upp ett program som riktar sig till gymnasiesärskolan eller som det heter nu, anpassad gymnasieskola. Och det programmet heter Skolbyrån. Och när vi gjorde förstudien till det programmet, då såg vi att det finns ganska mycket oönskade tonårsgraviditeter i den här gruppen. Så att vi förstod att det är någonting bland annat som vi behöver fokusera på. Och hela programserien baserar sig på elevernas egna frågor. Och när vi svarar på dem så behöver ju vi verkligen vara tydliga och inte linda in saker. Vi behöver vara rakt på sak. Så här kommer ett klipp ur Sexbyrån om vikten av att skydda sig. Varsågoda. En del har ju sex för att de vill bli med barn. Vi ska kolla närmare på hur det kan gå till. Om en tjej och en kille har sex, alltså ligger med varandra, är snoppen inne i slidan. Om spermier från snoppen kommer in i slidan då, kan tjejen bli med barn. Till ett helt annat ämne eller ett annat område inom det här sex, samtycke och relationer är just en serie som vi håller på och gör klart nu som fokuserar på samtycke. Den heter Dör för dig. Och det är korta program med dramatiseringar av situationer och dilemman som eleverna kan känna igen sig i och diskutera. Här finns dilemman som öppnar för samtal om till exempel makt, samtycke, kärlek, icke-kärlek och sunda och osunda relationer. Var går gränsen däremellan? Jag ska visa ett klipp för er ur avsnitt 5 som heter Pryd och tråkig. Det är som att vi lever i två olika världar. En värld som jag ser, men ingen annan. En värld som jag upplever, men ingen annan vet om. Ja, jag är i deras på avsnitt.
restaurang. Jag vet inte vad som kommer sitt, för jag fattar inte hur... Hallå, ungdomar. Och sen gick de små och snackade och bara... Hallå. Så länge ni ner telefonerna var så slipper ni ta den. Hallå Jossan. Jag vet inte. Kan vi snacka? Ja. Vill du gå bort? Mm. Det känns som att det har hänt något. Hör du? Nej. Eller jag vet inte. Alltså... Bara känns som att Victor vill att jag ska göra massa saker när vi har sex som jag inte vill egentligen. Men vad för saker typ? Nej men det är allt möjligt, men det är väl mest att hon är hårdhänt. Mm. Och så här, jag har kunnat säga att vissa grejer gör för ont, men han himlar bara med ögonen då och liksom fortsätter. Men i början var jag villig att prova nya grejer, men nu känns det bara jobbigt. Och, men fortfarande som att så här, jag från början hade godkänt det liksom. Ja. Så det är svårt att säga till nu, för att det var som att jag sa att jag var okej med det då. Mm. Mm, jag fattar. Men alltså, sen vet du ju också att det är inte så det är. Du får ju verkligen säga nej hela tiden. När som helst. Och sen är det jättekonstigt att han inte lyssnar på det. Alltså det är verkligen lite så här varningssignal. Helt ärligt. Mm. Alltså vad fan ska jag göra? Han blir bara arg liksom när jag försöker ta upp det. Men det är jättekonstigt. För att han borde ju vilja att det känns bra för dig. Liksom. Mm. Det är jätteskevt. Att han inte alls bryr sig om det. Jag trodde Victor var bättre. Som ni ser så är ju just det här... Det här var faktiskt egentligen två klipp som vi la efter varandra för att försöka sammanfatta programmets innehåll lite grann. Som ni ser så är det ju här verkligen dilemman som ligger nära eleverna. En del elever har varit med om liknande situationer. Andra har hört kompisar vara med om sådana situationer. Så att här kommer vi... ämnet nära utan att eleverna behöver lämna ut sig själva eller bli privata. Det tror vi är viktigt. Den här serien kommer i maj, har den premiär. Ja, jag skulle ju kunna stå här hela dagen och prata om program, men det kan jag inte för nu är min tid slut. Ni kommer få med en länklista härifrån med de program som jag har visat, men även fler. Men alla program hittar ni på UR Play, så gå in och botanisera. Och glöm för all del inte att leta efter lärarhandledningarna och arbetsbladen. De är jättebra. Som avslutning så skulle jag faktiskt vilja ge er ett musikalnummer. Även det här kommer från Sexbyrån. Och det handlar om vikten av att skydda sig. Så mycket nöje och tusen tack för att jag fick vara med och prata. Och tack från oss alla på UR. Ska man ha sex med någon annan? Med någon annan än sig själv? Då är pesta bra att ha. Den skyddar mot att bli gravid. Det räcker i flera år. Ja,
Och Kristina Friborg, hon hälsar att serien Dör för dig, den handlar om våld i nära parrelationer. Och just det program som vi fick se ett klipp ifrån, det handlade om samtycke. Sedan vill jag också be er alla att spana in UR Samtiden, vecka 6 på UR Play. Ett samarbete mellan RFSU och UR som handlar just om hur vuxna kan stötta unga i deras relationer och sexualitet med utgångspunkt i det vi faktiskt vet. Och ja, apropå det här med att veta. Nu hoppas jag att alla ni som har tittat vet att det finns massor med resurser som ni kan använda er av, ni som nu kommer att arbeta med det här området, sexualitet, samtycke och relationer. Och genvägen till en riktigt bra undervisning i de här ämnena, det tror vi stavas film och rörlig bild. Och vår förhoppning det är att inte bara ni verksamma pedagoger utan också ni som ska börja plugga till lärare eller som pluggar till lärare, att ni också får med er de här kunskaperna. Och regeringen inför ju som sagt i höst nya examensmål som innebär att de lärare som kommer ut om några år, de har kunskaper i ämnena sexualitet, samtycke och relationer. Och som sista punkt idag så kommer vi att få höra Matilda Ernkrans, minister för högre utbildning och forskning, prata med Hans Linde, förbundsordförande för RFSU. Både om vad som lett fram till det här beslutet, men också om förhoppningar framåt. Och det här samtalet det leds av Per Eriksson på Sveriges förenade filmstudios. Varsågoda. Granskningar av skolans sex- och samlevnadsundervisning har visat att lärare upplever att det är svårt att ha kunskap om de här frågorna och göra ett fullgott jobb helt enkelt. Och som ett led att motverka det här och förstärka skolans möjligheter att jobba med de här frågorna så har regeringen från och med i år infört ett stärkt kunskapskrav på lärarutbildningarna. Och det här tycker jag är väldigt intressant som har jobbat med film i skolan på olika sätt. För att vi vet ju av erfarenhet att film och rörliga bilder används ganska ofta just för att bemöta den här typen av uppgifter i skolan. Och med oss idag för att prata om det här så har vi Matilda Ernkrans, minister för högre utbildning och forskning. Och Hans Linde, förbundsordförande för RFSU. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Och då är min första fråga helt enkelt, vad är det som har gjort att det här beslutet kommer nu? Vad är det som ligger bakom det? Men det är helt enkelt som du inledde med att säga, att vi har sett både Skolinspektionen men också från Folkhälsomyndigheten och andra att lärare i skolan har tyckt att det har varit svårt att undervisa i sex och samlevnad. Och vi har också sett ifrån Folkhälsomyndigheten om elever som tycker att man inte riktigt får den sex- och samlevnadsundervisning som man förväntar sig att få i skolan helt enkelt. Och det är anledningen, grunden till att vi nu förändrar lärarutbildningen så att vi lägger in ett nytt examensmål om sex, relationer och identitet. Sen är ju faktum så att vi har ett regeringssamarbete inom januariavtalet där vi också var överens om detta, att det här skulle bli ett nytt examensmål i lärarutbildningarna och det är därför vi kan leverera på det nu. Vad är den stora skillnaden skulle du säga från och med nu då? Vad är det som egentligen har förstärkts? Men vi har ju redan idag för grundlärarutbildningen 4-6 har man ju redan ett examensmål om sex och samlevnad. Så det finns ju redan. Det som är nytt är att nu gäller det alla lärare, alla nya lärare som kommer komma ut ifrån högskola och universitet, ifrån lärarutbildningen, från grundskola uppåt. Alla de kommer kunna undervisa i sex, relationer och identitet. Jag tycker att det är oerhört viktigt att det faktiskt blir så. För det här kan ju vara ett ämne som, dels är det ju ett ämne som finns i flera olika kurs- och ämnesplaner, så det berör ju flera olika lärare. Men jag tänker också som barn eller ungdom, det här vad man har för relation till vuxna och till lärare och till skolan, det kan ju skiljas åt. Och då tror jag att det är bra att de vuxna man möter i skolan, de lärare man möter, de ska alla ha kunskap att kunna ta upp och undervisa i just sexrelationer och identitet. Beroende på att man kan ju bygga förtroende till en lärare lite mer än någon annan. Och då ska man kunna få den här kunskapen helt enkelt. Mm. Hans Linde, vad säger du utifrån RFSUs perspektiv på att det här kommer nu?
Nej, men vi är väldigt glada för de här förändringarna. Vi ser ju nu att det äntligen finns en chans att elever i den svenska skolan ska få de viktiga samtal om sex, kropp och relationer som vi har efterfrågat egentligen sedan 1933 när vi grundades. Och vi har ju också påtalat de här problemen under ganska lång tid. Sexualundervisning blev obligatorisk i svenska skolan 1955. Men det är lite egentligen ganska märkligt att det har tagit fram till nu, innan vi liksom verkligen säkerställer att alla lärare också har kunskap och verktyg att prata om de här viktiga frågorna. Jag tror att det är de förändringar som vi gör nu, det dels stärker sexualundervisningen i sig, men det också stärker sexualundervisningen som ett kunskapsämne, och det tycker vi är väldigt viktigt. Mm. Och då är frågan, vad behöver nu då lärarutbildningarna för att genomföra den här förändringen? Men det är ju lärosätena och lärarutbildningen själva som faktiskt ser till så att undervisningen och att man utformar kurser och program så att alla når de examensmål som man har på lärarutbildningen. Så det regeringen gör är att vi har lagt fast examensmålet och sen är det upp till utbildningsanordnarna att faktiskt se till så att det blir rätt kurser. Det här ska ju vila på vetenskaplig grund naturligtvis, det är ju en högskoleutbildning. Det som ändå känns tryggt tycker jag är ju att vi har ju utbildningen som sagt redan i en grundlärarutbildning, så det finns ju uppbyggt på lärarutbildningarna som man kan jobba vidare på. Men jag tänker att det här är ju alltid sånt som behöver liksom fortsätta att utvecklas, och det är ju bra att ha en nära relation med lärarutbildningarna. För att de också ska kunna få inspiration ifrån andra hur man kan fortsätta utveckla det här, men också hur man bygger upp det här på ett klokt sätt framåt. Men det är lärosätena själva som faktiskt ansvarar för det. Och här är vi väldigt glada från FSU:s sida för de förändringar som nu sker av läroplanerna, där man också tydligt lyfter fram rektors ansvar i skolan. För vi kan se att lite för mycket av skolans sexualundervisning har byggt på att det funnits enskilda eldsjälar i skolan. Och så kan vi inte riktigt ha det. Vi skulle inte acceptera att något annat ämne i skolan skulle bygga på att det fanns enskilda lärare som brann för franska eller historia. Utan här måste vi jobba mer systematiskt och långsiktigt för att säkerställa att alla lärare känner sig trygga och har uppbackning och större kunskap att prata om de här frågorna. Det som jag då tänker är här, om man drar det här ämnet, det handlar ju dels om någon slags fakta naturligtvis, om kunskap och vara trygg i det. Men mycket av de här frågorna drar ju också åt själva värdegrundsämnet eller värdegrund som genomsyrar hela skolan. Och då handlar det ju också väldigt mycket om hur man har bemöter det löpande, tänker jag. Hur man hanterar frågor om det här, inte bara när man hanterar det, liksom, den här kursen och nu ska vi lära oss om det, utan generellt i skolan. Och finns det några sådana inslag i de här skrivningarna som ska bemöta just det där att det är alla lärares ansvar på något sätt? Ja, men det vi gör som sagt med lärarutbildning är ju att vi nu ser till att alla lärare som kommer ut i skolan har de här kunskaperna med sig. Det är ju en väldigt bra grund att bygga vidare på som gör att vi får riktigt bra lärare i skolan också i de här områdena. Sen så känner jag mig också trygg med att lärosätena vet ju, det är ju deras uppdrag nu att se till så att man får en bra lärarutbildning som bygger på vetenskaplighet också här. Och det är ju ett uppdrag som lärosätena har, och det vet jag att man jobbar väldigt mycket med att utveckla forskning och andra delar för att det här ska bli bra. Elever har sagt att undervisningen inte är tillräckligt bra. Den fokuserar för mycket, eller fokuserar kanske enbart på kroppen och lite för lite på det här med genus, relationer, identitet och så. Lärare som har sagt att vi behöver mer utbildning i detta. Men jag tycker ju också att ämnet har ju verkligen aktualiserats när vi nu under senare tid har fått också rapporter från några ungdomsmottagningar med unga människor som uppenbarligen har liksom fått sin bild av sex och relationer ifrån en ganska hård och kall liksom porrindustri som ger en orimlig och skev bild av vad sex är. Och att man verkligen behöver då skolan att ge alla barn och unga den här mer allsidig och mer balanserad bild och kunna möta barn och unga precis där man befinner sig och i de frågor och funderingar man har. Så att i skolans arbete kommer man få fortsätta att jobba med det här naturligtvis, men vi
för framtiden så ser det ju, så känner jag mig väldigt, väldigt glad över att vi nu kan lägga det här examensmålet för alla lärare. I ert arbete i skolan RFSU, har ni stött på just det här att ni stöttar lärarna i att bemöta samtalet mer än själva faktaförmedlandet så att säga? Nej, men verkligen, det är ju en viktig del av vårt arbete. Dels jobbar vi ju med våra skolinformatörer som är ett komplement till skolans liksom, ordinarie sexualundervisning där vi ju träffar drygt 20 000 elever varje år. Men samtidigt har vi ett stort arbete där vi tar fram metoder och material till lärare för att stötta upp lärare. För vi märker just att det är det som efterfrågas från många lärare. Man vill veta, vi vill ha konkreta verktyg, metoder som man kan använda i klassrummet. Och där vi till exempel kunnat ta fram en metodbank med olika material men också specifika till olika områden för att stötta upp och stärka lärarnas eget arbete. Och då, med tanke på inramningen för det här seminariet då, så undrar jag lite vad i det materialet, hur mycket jobbar ni med rörliga bilder och film där? Ja, men vi jobbar mycket med rörlig bild och film. Jag ser och vår erfarenhet visar också att det är ett väldigt bra verktyg för att lyfta samtalet i klassrummet om sexualitet, samtycke och relationer. För det ska man komma ihåg att i sexualundervisningen är det lika viktigt hur man pratar om de här frågorna som vad man berör. Att båda de där delarna finns med. Vi måste säkerställa att undervisningen är verkligen inkluderande för olika erfarenheter som kan finnas i klassrummet. Att man involverar eleverna. Och att man pratar om det här på ett icke-dömande sätt. Och där kan vi se att just filmat material kan vara, och rörlig bild kan vara ett väldigt bra utgångspunkt för ett samtal i klassrummet. För jag har några exempel för vår verksamhet. Vi har till exempel också kopplat mycket till de diskussioner som startade igång på allvar med MeToo. Så tog vi fram ett material som heter Vill du? För att just lyfta samtalet om kommunikation, gränser, samtycke, ömsesidig lust i klassrummet. Där vi tog fram 8 stycken korta filmer som man kan ha som utgångspunkt i klassrummet. Och där vi kunde se att just genom att använda film och rörlig bild så kan vi göra det som är ibland kanske lite abstrakt, väldigt konkret. Och vi kan synliggöra det som ibland kan upplevas som komplext. Så där ser vi verkligen att film är ett väldigt bra sätt att kunna förmedla och starta diskussioner. Om vi då tänker på medievärlden idag där dagens ungdomar knappt har någon liksom av- och på-knapp, utan de är ständigt i det här medieflödet. Det är liksom en normal del av deras liv. Har ni tittat närmare på hur de just använder media för att närma sig frågor om sex och relationer? Ja, men det stämmer precis som du säger. Och det ser vi också. Folkhälsomyndighetens stora studie om sexualitet och hälsa i Sverige visade när man frågade unga vad som är deras huvudsakliga källa för information om sin egen kropp och sexualitet och relationer. Då svarade 70% internet. Och det är några år tillbaka, så den där siffran har säkert ökat sedan dess. Bara 50% sa sexualundervisning i skolan. Med verkligen understryk bara. Jag skulle ju önska såklart att det var 100% som sa att det var sexualundervisningen. Och det visar ju att väldigt många unga själva försöker hitta information. Och det finns ju utmärkt exempel också var unga kan söka information på nätet med UMO eller JOMO. Vi har en egen chattfunktion flera gånger i veckan där vi ser ett väldigt högt tryck och en stor efterfrågan från unga. Men det här är ju inte okomplicerat eller oproblematiskt, precis som Matilda också själv beskrev tidigare. Att vi vet också på nätet att det finns information som är direkt felaktig. Mm. Eller att det förekommer rena myter som sprids. Eller såklart att när unga hänvisar till att söka information själva på nätet, att det finns en risk för exploatering på olika sätt eller för att man utsätts för grooming till exempel. Mm. Ser du, Hans, något sätt som ni kommer att angripa den här frågan annorlunda nu framöver utifrån de här stärkta kunskapskraven på lärarutbildningarna? Ja, men vi ser ju ett behov av att ha ökad dialog med lärosätena för att se hur vi kan bidra nu till att lärosätena verkligen har kompetens att utbilda framtidens lärare med de här frågorna. Och vi gärna vill ju samarbeta och bidra med vår erfarenhet. Vi har redan dialog med flera lärosäten om hur vi kan göra det. Men vi har ju också sett ett behov av att jobba mer liksom systematiskt. Jag vet att vi har i samtal med högskoleministern har ju lyft till exempel behovet av ett nationellt kunskapscentrum för sexualundervisning i Sverige. Mm. Det har vi för andra ämnen i skolan. Och vi tror att vi skulle behöva ha ett centrum som verkligen tittar på
sammanställa och titta på forskningen, på metoder, på vidareutbildning och kompetenshöjning som skulle kunna vara ett sådant centrum som kan stärka både utbildningen och fortbildningen av våra lärare. Det är ett annat exempel. Men sen vi jobbar ju hela tiden med att utveckla våra material, våra metoder, våra arbeten utifrån läroplanen och utifrån elevernas frågor och behov för att verkligen kunna möta upp de behov vi ser i skolan. Vi går till exempel nu in i ett arbete, vi ska jobba mer med frågor om sexualitet och funktionsvariationer för att säkerställa att sexualundervisning verkligen är relevant för också för elever som har en funktionsvariation. Det ser jag som en väldigt, väldigt viktig fråga för att säkerställa att sexualundervisning är relevant för alla elever. Ett annat stort arbete vi har är med upplysning på olika språk. För att vi har sett att ska vi säkerställa att sexualundervisningen också når fram till alla elever oavsett modersmål, då behöver vi också ha material och metoder på olika språk. Som en del av det här har vi redan tagit fram 17 olika filmer på 15 olika språk. Allt från mens till preventivmedel till könsstympning för att verkligen säkerställa att vi når fram med den här viktiga informationen till alla elever. Och jag tycker också att det arbetet är ännu ett exempel som vi tar med oss i styrkan i att jobba med rörlig bild och film. För vi har sett att just genom att vi har valt att använda filmen som verktyg för att försöka nå flickor och kvinnor framförallt som har migrerat till Sverige, så ser vi att vi kan nå så många fler jämfört med om vi till exempel har jobbat med tryckt material. Vi kan se som ett väldigt konkret exempel en av våra filmer som handlar om myter om mödomshinnan och om slidkransen på persiska och har hittills haft 4 miljoner visningar på YouTube. Det visar också styrkan i att jobba med den här typen av material, att det kan nå plötsligt så många fler än vi hade gjort om vi hade jobbat med andra typer av material. Ja, tack så jättemycket. Det ska bli intressant att följa det här framöver. Alltså de första studenterna som kliver in i en utbildning med de här kunskapskraven blir då de som startar i höst. Ja. Tack så jättemycket för att ni kom hit, Matilda Enkrans och Hans Linde. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, genom filmen kan man alltså nå så många fler. Ett varmt tack till alla er som har tittat på det här webbinariet idag. Har ni frågor eller funderingar så får ni gärna mejla till oss på filmiskolan@filminstitutet.se. Alla ni som har deltagit, vi kommer att skicka ut en YouTube-länk till er med det inspelade webbinariet och vi kommer också att skicka alla länktips. Tips på program, filmhandledningar, läsning och så vidare. Så att ni får en riktigt bra kunskapsbank att ta med er ut när ni nu ska gå och undervisa eller prata med barn och unga om de här frågorna. Varmt tack och ha en riktigt fin eftermiddag. Hej!